Hallå, hallå! Välkommen tillbaka till GTA! Den här... Vad fan gör du nu? Peka finger upp i fula gubbe! Vad hette den här bilen du hade? Lampadatti Viseris. Okej, okay, den är från Ferrari Testarossa. Ja, no. Landet. Landet. Det låter väldigt italienskt. Hur är landet det Ferrari Boys? Eller vad? Ja, just det. Det är Ferrari Boys. Kan inte det. Du ska testa den här, hur snabb den är jämte mot Batmobilen. Ja, nu vet jag att din är otrimmad, men den är fan i princip lika snabb som en trimmad. Det har jag märkt när vi har kört på motorvägen. Det är typ ingen skillnad i topphastighet i alla fall. Så vi ska stort sett bara gassa fram här och sen ska jag boosta och se hur det går. Ja, när du har liksom börjat komma upp i toppfart eller om jag börjar köra ifrån dig så kan du använda boosten och se om det räcker. Yes! Jag är redo! Det är bara då kör igång, vi då! Mm. 1, 2, 3. Vi ser hur... Om du kommer ifatt här, det borde du göra. För jag såg hur snabbt du kom in här nyss. Ja. Nu börjar en curb boosta. Ja! Det var där du snackade om att den studsar framåt och... Nu ska vi se, nu boostar jag! Åh, jag kommer nästan i fatt! Ja, nästan! Åh, jävlar! Körde du på någon där eller var du som flög ut? Jag körde på. Ja. Åh, jävlar snabb den är! Den är jättesnabb! Hur är den i kurvorna då? Jättedålig! Okej, så den är inte bra i race? Om jag svänger lite, då blir det så här. Ah, titta där du! Åh, jävlar! Så att den är superduper sladdrig. Ja. Men undrar om jag kan hoppa på dig med den här. Ja, jag kan testa. Ska bara bam. Det hade varit sjukt kul eftersom det går så jäkla fort. Men om man ska få den så här snabb så måste man ha original suspension. Okej. Okay. Mycket viktigt, annars funkar det inte. Men det är inte värt att ha den så snabb om den ska hålla på och tönta sig där i kurvorna. Det, alltså, det går ju att ta kurvorna bättre. Det där var bara lite... Ja... Jag bara visar hur det kan bli om man inte är försiktig. Du tänkte Hans Wallén stunt? Ja, alltså men försöker jag svänga runt en bil och, bara svänger helt, då snurrar den runt. Men ska jag vända mig om och så kan vi testa hur det är? Jättegärna. Jättegärna. Yes, I'm ready with my buddy. Jag är kvar på samma sida vägen och sen har jag i din högra fil. Ska jag alltså köra mot mitten? Ska jag stå stilla eller? Ja, men då kör du. Se om vi lyckas träffa varandra. Där ser jag det. Jag voltar! Du voltar Batmobilen, din jävel! Det händer nästan ingenting med den här. Ska vi åka ut på flygplatsen och prova? Ja, det måste vi göra. Har vi mött Batmobilens överman? Nej, det kan inte vara så att du kan volta mig varje gång. Det är helt sjukt. Nej, det borde det inte bli. Och här skulle jag inte in, men det tyckte bilen att jag skulle. Ding dong, ut igen. Här kommer jag med förfärsamer och städer i honom. Åh, där var vi verkligen. Jag rostade puffar i choklad, tror du skulle säga. I choklad, det är för det rimmar ju i alla fall. Ding dong, här kommer jag med förfärsamer och städer i choklad. Mycket bra, ja. Softies, mycket titta bra. Titta där. Vad är det där något att hitta på själv eller är det någon reklamlåt? För det typ är Figgen som har varit så dum och satt den ur på mig. Oj, han gjort den själv? Nej, det är, han gör inte saker själv, han snor bara. Ah, okay. Han citerar bara, han gör aldrig någonting själv. Men vad är det då? Det måste ju vara någon reklam. Ja, det är någon gammal reklam tror jag. Ska jag åka ner där och sen höger blir det. Jag står och börnar lite. Ja, men jag kommer ut och flyga! Ja, jag ringar. Hur fan jag snurrar? Ja, du håller på att boosta hitåt med andra ord. Jag gjorde faktiskt det, ser du. Jag har... Ja. Vad är det här för racerbana? Det här är värsta racerbana nu. Ja, det är det. Det är en jätteliten racerbana. Vilken rondell-racerbana. Ja, helt konstig också. Hej, softies! Hej, hej. Like a glove! Träffade du? Ja, det gjorde du. Yes. Men jag kommer inte att landa på däck. Så ja. Snyggt. Ja, men då om du är där så är jag här borta. Och sen, det är synd att vi inte har så mycket lysen kvar. Ska jag boosta när jag skinner dig? Ja! Vilken ypperlig idé. Trevligt. Det tycker jag. Precis innan vi möts. Ja, det blir bra. Jag håller mig... Ja, jag kör nu. Jag kör i mitten. Okej, mitten.
precis i mitten. Det borde vara ganska enkelt att ta. Okej, okay, let's go. Oh, där flög du iväg. Där hade jag inte så mycket suck. Ska vi testa igen utan boost och se om du kan volta mig igen? Ja, absolut. Eller vad som nu hände där egentligen. Det kan ha varit någonting med att vägen lutade lite åt så det varit bra för min del. För det här är ju helt platt. Ja, vi får ringa Mythbusters. Ja, är det här möjligt? Is this plausible? Plausible, ja. Är vi redo? Ja, det är där de kör med. Ja, jag kör! Då kör vi, jävlar! Skulle vilja ha lite lyse på bilen. Ja, det vore trevligt om jag också hade det. Nu ska vi krocka. Och pow! Ja, okej. Men du flyger inte iväg så jävla mycket som jag trodde du skulle göra. Nej. Nej, min hub! Wow! Där åkte du under mig. Gjorde det? Okej. Okay. Ja, jag flög rätt upp i luften. Norrsken? Nej, det var inte. Det är moln. Ja! Men kolla här. Nu kan du köra upp på mig, ja. Men... lift. Om du åker ut lite på vägen. Ja. Backa. Så jag står helt platt. Ja, det gick, men då... Jag sitter mig här. Jag sätter den. Vad liten den här bilen är. Om vi öppnar dörren nu, hur ser det ut då? Nu ändra... Okej, okay, så... Och så puttar jag upp det lite, ja. Men om du trycker på M. Ja. Och vehicles. Och... Du sitter här hos dig! Och vehicle door. Wow! Ah! Okej, okay, åka upp igen. Så... Var det när du öppnade dörren som jag åkte ner? Ja, det blev en tyngd där. Då ska vi se. Vehicles, vehicle doors, ja. Och då ska vi ha all. Jätteenkelt att köra upp på den här. Ja. Nej, du är öppna av! Här, vänta. Du ska få prova den här bilen. Så ska du få se vad jag menar med svängningarna. Den är lite sned. Ja, det kan den nog tänkas vara nu. Vägen boost. Nu börjar det dutta i bilen. Jävlar vad den hoppar. Ja. Eller är det kameran som hoppar? Oh, nu måste jag... Gassa tillbaka här. Men, hörde din lilla... Pruttomobil. Så, nu jävlar. Pruttomobil. Nu ska vi gassa på fullt här. Ja. Så, i svängarna ska den alltså suga totalt. Ja. Du... Okej, okay, I see. Man får vara väldigt försiktig med den halvfotad som vi säger i branschen. Men den är fruktansvärt snygg. Ja, den är skitcool. Jag vet inte vad det ska föreställa för bil, men det gör ingenting. Nej. Jag gissar på det Tommaso Pantera. Vad fint det var utan dörrar i den här. Ja. Det känner mig inte så säker längre. Men vänta, om du står still där så ska jag köra på dig en gång. Ja. Det kanske går alldeles för fort när vi möts. Det känns som att de här vassa kanterna här, om man ställer sig upp på bilen och sen bromsar lite grann. Då har man ingen huvud kvar sen. Nej, det är nog dumt att prova. Wow! Det funkar. Oväntat. Jag visste att du skulle göra det, men jag snurrar runt med kameran så jag inte så vart det var. Men om du kör på mig då? Okay. Vad händer då? Ja, men då har vi provat. Eller jag har ju tjej bara när du kör, ja. Ja. Här är jag på mitten. Det kommer jag att köra in i dig. Nej. Puttas du bort. Ja, så jag måste köra på dig alltså. Ja, det är din force du, som trycker upp. Om du står allra längst bort på banan där. Ja. Innan, eller ja, precis. Eller, inte på gruset, men på precis innan gruset. Mm. Så ska vi se om jag kan få upp så bra fart som möjligt här. I'm precis innan the grease. The grease. Yes. In the grease. Jag är inte precis i mitten, men du kommer ju se vart min kropp är. Ja. Ska jag ställa mig i mitten? Där tror jag... Där ser jag. Yes. Hoppas det funkar nu. Nej. Det går för fort tror jag. Jag hade vinklat bak för att se när du flög upp. Och så hände ingenting. Nej. Det tog bara stopp. Ja, jag ska... Men om vi gör så här. Vänta, vi gör så här. Jaha. Titta häråt. Nej. Jag är din personliga trampolin. Jag kommer inte... Du åker ut på asfalten. Ja, jag kommer inte upp på dig där. Nej. Har det blivit konstigt vinklat? Är det din front som är dum i huvud? Vi kanske måste laga bilarna.
Där! Nej, nu. Måste jag ha fart alltså? You need some fart. Det är precis som i vanliga livet. Ja. Prova igen. Och bara säga jättelite fart och inte bara står emot. Nej. Okej. Okay. Och så gassar du. Så. Ja. Nej, för jag ville att du skulle liksom fjonga iväg mig. Ja, jag hade ju velat testa lite med en sån där buss igen och fjonga upp. Det tycker jag absolut att vi ska göra. Men då måste vi hitta en buss först. Mm. Vad kostar det att laga den här? 20 000 också, eller? Nej, det tror jag inte. Fast jag kan inte laga den om jag inte har... inte laga den. Nej, då får jag först ner den i vatten och beställa en ny. Mm, ja. Precis. Det kan man göra. Eller spränga den. Ja, spränga vill jag göra. Det är kul. Det är snabbt. Jag kommer! Oh, hopp! Där såg jag en liten kropp som hoppade. Ah! Utan fallskärm. Jag trodde han vecklade ut den. Jaha. Du dogade. Ja. Nu får jag spränga upp min automobil här framme. Ja. Jag ser den där annars borta. Väl... Där. Hej. Oh! Men om vi åker bort en bit och du beställer den, får du en hel då? Ja, det får jag ju såklart. Får du det? Ja, det måste jag få. Det tror jag. Jag vet inte. Jag för mig att någon gång har man fått en trasig. Så vi ser hur det ser ut här interior wise. Man ser 80-tal. Man ser inte ut mycket ur rutan precis. Nej, det gör man inte. Fan vad du darrar, vad stel du. Och du har ratten genom benet också. Jaha. Genom benet till och med. Ja. Wow, vad hände där? Jag åkte på bakhjul. Nu ringer jag mekanik. Såg du? Ja, jag ser. Jag vet inte vad som hände. Den är så jäkla hård den här. Nu kan vi stanna till och så kan jag ringa min mekanik. Ja, jag stannar. Stannar. Här. Ja. It's on the way sen. Så, nice. Bra det gick. Nej, men nu tror jag kommer få en hel faktiskt. Ska bara sönder motorn här borta. Ska sönder hör motorn? Då? Nej. Att jag hör du att jag har full gas? Nej. Nej? Nej. Nu då? Nej. Inte, nej. Vad busig jag var där. Vad är en hel. Prova du. Håll in handbromsen och sen full gas. Okej. Okay. Den är hel. Ja, det var den. I din bil då, eller? Nej, i din bil. Jaha, min, okej. Okay. Och se om du hör ljudet. Ska... För då händer ingenting om man har handbromsen och fullgas. Jaha, vilken handbroms då? Är det X eller? RB. Jaha, RB var det. Nu. Jag hör ju din bil. Får höra igen då. Jag gasar nu. Nej, jag hör ingenting speciellt. Nej, men vad fan? Vad konstigt. Du hittar en buss då? Ja, bussjävel skulle jag. Men vi hade väl busstation någonstans? Yes, det är jättenära för mig runt de här kvarteren. Ja, för det är ju här, det är ju härifrån bussarna åker, Greyhound-bussarna. Precis. Vad kan den heta då? Buss... Bus station. Nej, jag vet inte. Nej. Jaha, men är det den här där man brukar få monster trucken? Är det där du menar? Är det busstation? Ja, nej. För den är ju här nere till vänster i så fall. Jag vet inte. Vi kanske ska skita i bussen. Jag blir orolig! Fast det åker ju bussar på den här vägen hela tiden. Okej, ja. Då, det gjorde det då i alla fall. Oj, nu går det. Jag ska titta vad det är som är här borta egentligen. Här, vad är det här för ställe? Jag ser ju inga bussar, men vad är det för någonting? Ja, men det står ju Dashhound här. Är det där då? Dachshund. Dachshund Buscenter, men det var ju här. Jaha, ja det, ja precis. Men det är inga bussar här. Nej, det kanske spånar snart. We need to var snurra. Var det spånar bussar här? Jag vet faktiskt inte. Busstunt. Det brukar vara inne på parkeringen som brukar finnas. Fast det är jag har nog fan aldrig sett en buss där, tror jag. Det här jag har hämtat mina bussar i mina gamla dagar. Jaha. Nu ska jag in här med Batmobilen. Åh, lådor! Det är fan kul! Lådor? Ja, det är lådor här kanske över. Jaha, kan du blåsa iväg dem? Ja.
Här låg den där arbetare. Åh jävlar! Det där var skitbra hopp! Nu jävlar, jag hittade värsta superstuntet. Jag såg att du flög upp på någonting, men jag vet inte vad det var på. Det är ett ställ med glasögon här framme, ett vitt ställ med glasögon. Kör upp på det. Ser du det till vänster? Ja. Det första vita till vänster där. Där. Här? Ja. Oj! Ja, här vill jag vara. Ja, här vill du vara. Nej! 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 Wow! Jag kom ut. Okej. Okay. Du måste titta vart du kom ut. Under den där plankan. Du flög igenom här. Det där var jättekul. Ja, när bilen är så liten. Men prova liksom faktiskt försök att köra på den där i hög fart. Ja, det ska jag. Jag ska det bara kanske funkar. Gå onödigt mycket runt bilen här för att det är GTA. Ja. Ja, men det tycker jag du gör rätt i. Du borde kunna blåsa iväg de där kartongerna. Jävligt hårda lådor alltså. Ja. Ska vi se om du kommer någonstans. Nej! Nej. Det gjorde du faktiskt inte. Blir det ingen buss den här gången? Jag hittar det här hoppet istället. Fast jag vill ändå se när du blåser iväg lådor då. Ja, det kan vi. Jag ställer mig framför så du inte flyger iväg så jäkla långt. Ja, just det. Mm. Jag blåser det här tänkte jag. You cannot pick up prostitutes in this vehicle. Det var inte min plan heller. Jo. Okej, ska jag köra? Ja. Jag flög längre än vad lådorna gjorde. De är så jävla hårda de här. Ja, de var superhårda. Man kan åka upp på dem liksom. Kan vi göra något med dem? Vet inte. Oh shit, vad det springer någon här borta. Någon som är jätterädd för Batmobilen. Ja, den som du inte kunde plocka upp. Ja. Är som springer här. Jag kanske inte ville plocka upp. Nej, men även om du ville så fick du inte i den där bilen. Nej, här kommer du. Åh, oh, jävlar. Vad mycket lådor det var här överallt. Ja. Nej, det... Men flög du upp första gången? Eller? Ja, jag får hoppa upp. Det var en massa resväskor också. Ja, det är en gränd jag aldrig varit i faktiskt. Så det här, total pants. Här är det folk! Hur mår ni? Ni bor här i tält. I tält? Nu bor inte ni där längre. Tältar de under bron? Ja. Vad konstigt. Ja, vad fan har de ingen lyxlägenhet för? Nej, precis. Jävla idiot. Varför väljer man att bo där? Ja, vad fan skaffa lyxlägenhet! Ja, som alla andra har. Ja, GTA. Alla har fan det här. Ja, här... ja, oh ja. Här var fast du har faktiskt ett skabbhus. Ja, det har jag. Just det, precis. Ja. Man kan köpa USA-socker här. Det är fem par för $5. Jag kommer inte ihåg varför du köpte det huset. Nej, jag ville bara ha någonstans där man kunde vara. Det var något som inte var så speciellt. Det var lite roligt, för jag har inte varit i en sån innan. Men jag tror det får duga. Vi har haft kul idag. Vi har hoppat mycket. Ja. Vi har sprängt in. Det där var bra gjort. Allting satt löst där. Kolla, det var jättemycket props här. Ja, det var det. Jag får tacka för att ni kollat. Ha det bra allihopa. Vi ses imorgon. Hej då!